för mig. Tant Godmacka säger 9. Jag vet inte. Var det där hans och ljudet? Ja, det var det. Jag kan tänka mig stönet som Maestrox 81 gör när han ser vad hans komp. Och spackar. Han har valt healer. Och bara nej. Men andra sidan kanske han vill få höra hans, föreställa oss hans förvåning när vi vinner bara helt plötsligt. Ja. Det har ju varit ganska svårt mot all DPS team ibland så att... Ja. Bara de inte kommer upp på att använda en sköld. Nej, då börjar det. Det blir jobbigt. Jaja. Det är ingen Genji eller Widow i alla fall. Ingen fel på Genji Widow. Det är han som är fel på. Ja. Här är mitt hörn Johan, du får hitta ett annat. Det var en Tracer i alla fall. Det är det. Och en stund. Det var det. Och jag fick den killen. Va? Fick du? Fick du Tracer-killen? Ja. Vad fan? Ja, nu sköt jag ner. Det var säkert någon annan som fick killen. Ja, det var det. Fick knapp. Och Farah också. Åh, en rutinerad Roadhog. Whoop. Och en aggressiv, de är ingången höger, eller hålet höger. Ja, med hålet höger. God damn it. Ja, det går så här, så där. Vad man inte säga. Oj! Ja, vad säger ni? Kanske ska stoppa payloaden? Du har varit här och rightat runt. Oh shit! Ni får en sån där. Jag ska ändå ge mig med symmetran. Ah! Så nära. Oj. Det var en... De har en sköld. Hur ska vi klara det här? What? Roadhog står bara och väntar på att folk ska komma ut i teleporten, bara så ni vet. Jäveln. Aj! Var är ni någonstans? Vi är döda. Det är för att vi står inte längst bak med en pilbåge. Nej, jag borde ha övers... ja. Nej! Smurfer. Svårt att spela plötsligt måste titta upp. Roadhog är låg. Roadhog är jättelåg. Vad säger du när du måste titta på telefonen hela tiden? Titta uppifrån hela tiden. Uppifrån. Mm, det går fort. Team composition matters. Det gör vi inte, så nu är det kört. Jag spelar inte dansen. Ja, de har ju typ inte ultat va? Aha! Jag lyckas inte få iväg min ult ens.
Ja, nu. Nu har de ultat. Shit, vad jag dör. Det är för att det inte finns några tanks eller healers. Vi har dubbeltanks. Okej, jag ultar en gång och så byter jag till Lucio. De är i alla fall ett tremannalag. Vi är ett femmannalag, Johan. Jag tror inte att jag ska använda den kombon av ord under de omständigheterna. Ja, det är sant. De kan ju vara kvinnor allihop. Ah, snyggt. Det var Senjata som räddade. Nu är det lugnt. Nu har vi helt plötsligt tre tanks. Mm. Det är någonting som säger... Och deras Senjata räddade sitt eget liv. Desperate defense. Det är något som smyger bakom oss. Jag hör. Ah! Ja, Jimmy, vi kan teama upp du och jag. Mm. Var är du? Var är du? Graviton Surge och jag står vid payload ungefär. Ja, jag kommer. De är bakom oss, bakom. Lever du, Jimmy? Ja, jag är här. Kör. Snyggt. Bakom. Tusen. Åh, jävlar vad döda ni är! Det är en soldier som stod där bakom. Oh, men han är också död. Skönt. Jag var ute och mindade mina egna business. De kommer att flanka oss dock från menyn. Alltså, jag tycker jag hör flanka hela tiden, men jag ser inga. Så. Reaper är bakom oss någonstans. Uppe på. Han hoppar ner nu alldeles strax. Jag är på honom. Död. Nice. Jag har en kaninbomb. Stod du uppe till höger om ni ser? Ja, bra. Tack, Johan. Ja, han klarade sig, men han försvann i alla fall. Ja, det var väl det viktiga. Hehe. Ja, ah, han använder den just. Jag dog ändå, så den lät jag. Vänster. Jag är död. De är många. Ja, jag dräller en rodis. Backa om ni kan. Lite låg. Fuck. Har de en bastion nu eller? Ja, jag tror det. Men det var en roadhog som gjorde det stora problemet. Står inte för långt bak i försvar. De får inte pusha fram payload. Nej, de har en bastion till vänster. Som du står till vänster. Men den är inne i ett rum. Är det någon som har en going for toblisty ult? Jäklar vad jag dör snabbt. Ja, kan jag stå inne i rummet? Han ultar, han ultar. Oh shit. Sätt. Ja, nu vann de. Ja. Om ni inte ställer er på payload förstås. Alltså det är det enda man kan göra just nu. Men det brukar inte hålla så länge. Fasen vad Sodio kan ha igen mig snabbt. Bastion bakom. Mm. En till rake. Aj, aj, aj. Passen.
Det förtjänar vi. Det förtjänade vi. Ja, den hade ju alla allihop bakifrån, tror jag. Ja. Oh, har du pysslat, Erik? Fan vad nice. Förlåt, jag menar inte Play of the Game. Jag menar det bilden du skickade, Erik. Det är ju superbra. Jag visst tänkte det. Det är supernice. Ja, var det kul? Vad sa du? Var det kul att tänka? Att... Ja, jag gjorde några olika varianter. Mm. Men om du är okej så ska jag försöka fixa till det. Ja, jättebra. So it looks pretty. Yes. Pretty. En till, du måste sluta med en vinst, Anna. Ja, det kan jag. Pretty. Men bara för eller att sluta med två förluster på rak. Bara för att jag blev så glad över den här bilden, för den var faktiskt riktigt rolig. Tills, vi spelar tills vi vinner en gång. Men kan vi göra riktigt lag då? Jag kan köra Sarja till exempel. Han var väl ganska bra, va? Då kör jag sån här. Det ser ju superbra ut. Och så försöker vi synka lite och sådär. Yes. Synka med en roadhog natt och dag. Nej, alltså du får tänka om den här låttexten. Ja. Jag har ingen roadhog. Nej. Det är därför han måste kan synka med motståndarlagets roadhog. Synka med en Reinhardt. Natt och dag. Åh, en tysk minut. Men vi har ju fortfarande han ut och fiskar. Wow. Fire strike. Det står en golvpolerare här. Var det du? Vadå? Uppe till höger. För långt. Och inte springa hela vägen dit. Ja, dit är det göra. Ja, vi lär oss något varje dag. En bollpolerare? Så nu vet ni vart den är. Golvpolerare. Jaha. Om golvet skulle bli smolkigt så vet ni vart den är. Jag gick rakt in i en stolpe. Maska längst bort. Ja. Inte så mycket annat dock. Jag vet inte, de måste ha byggt upp ett försvar någonstans. Ja. En bit bak. Nej, han försvann runt här. Ja, säkert. Bastar uppe på. Snyggt jobbat på Hanzo också. Hanzo. Och så close. Hanzo är jättelåg. Jag fick nästan ut cowboyen nu för taget. Det var inget bra försvar. Nej! Jag var lite orolig när de inte att de skulle ha ett jättebra, men... Att de skulle ha en massa tanks, men jag tror att någon... Det är inte riktigt samma lag, va? Det är någon har hoppat av. Roadhog kommer bakom oss. McCree på taket. Jag håller på att dö, har vi en healer? McCree är nere. Tack. Från taket i alla fall. Det finns ett health kit där inne. Den... Jag tror ingen har tagit det. När Bastion springer bara runt McCree är på taket. McCree är död. Den... Här inne. Bastion... död. Ja, Bastion väck. Ja, nu är det vi som är vad de gjorde förra gången. I kvadrat. Jag tror den här får knuffa mig, jag orkar inte röra på mig. Ja, det är tungt. Allvarligt, har de ett lag eller? Jag ser nästan ingen alls. Nej. Det är tomt här. Soldier emotar på payload. Nej, fram med dem. Bastion mellan. En sniper. På vänster sidan, men död nu. Men... Hur går det med Bastion? Ja, slut. Han är död. Ja, bra. Jag är död. De är på vänster sida. Alla är bara runt. Ja, det är en
han så inne till vänster. Ja, där. Kom en drake. Där råg dog nere. Han så död. Ja, då. Så. Ja. Rensat. Sju eliminations är guld. Vi har inte ens sett till dem. Oj, varför gjorde jag sådär? Jag blev över... den bastionen då... Det finns nog lite turrets och skit här nu. Jag måste smättra själv, jag åkte just förbi. Hainun är på väg bakom er. Bakom oss, cowboy bakom oss. Jag försöker bort. Och han är så jävla låg. Nu är cowboy borta, så nu vill jag tänka på honom. Då promenerar vi in här. Ja. Jaha. Nej, fan, missar. Ja, jag spränger om. Jag hann lägga av min ultimate i alla fall. Jag skulle insistera på att vi bara spelade healer så skulle vinna. Hur kunde han få play? Jag känner hade det gärna. Jag tror jag slog ihjäl honom hur många gånger som helst. Ah. Åh, med pil. Det är inte så lätt att ta hjälp av med pil. Det var mest... Åtminstone en grej var ett turskott och Kavos var upptaget med annat. Som att döda Bastion. Han hade ett tid på sig. Alltså, nu vill han ha ett team. Ja, precis. Det var ett bra ställe. Men det var ju de som var kassa. Ja, exakt. Jag kan tänka mig att de kanske inte förväntade sig ett organiserat lag efter det där försvaret vi satt upp. De bara, det är lugnt. Spela vad ni vill. Det kommer inte spela någon roll. Definitionen på falsk säkerhet där.